Vad glad jag är att se att ni är uppe. Alltså, det kändes inte bra. Det här är inget tvång, man behöver inte. Ja, det var ju lite otippat. Det var mycket skräp, det var jättemycket maffia. Nej. Hallå. Ja, men jag gillar ju egentligen att dansa, även om det inte syns. Brusade han upp? Gud, en enormt temperament. Han hade mig väldigt så otroligt tajt. Pang, sa det. Så smalde till liksom mitt på scenen. Nej. Jo. Idag är det min dag. Och det vi ska göra idag är någonting som jag har drömt om länge att få göra. Plus att jag är ganska höjdrädd. Och försöker alltid utmana mig själv i alla olika rädslor. För rädsla har ju också varit en sak som har varit ganska stort tema i mitt liv som jag har fightats med. God morgon, Sofia! God morgon! Några kommer nog tycka att det är kul och kanske några inte. Jag vet inte. Jag hoppas att alla vågar. Vad glad jag är att se att ni är uppe. Alltså? Jag ber så mycket om ursäkt att jag behöver släpa upp er så här tid på morgonen. Verkligen. Jag är heller ingen morgonmänniska. Vi ska gå en liten kort promenad och allting kommer att klarna upp och ni kommer förstå varför. Så följ mig. Ja, gärna. Ja. Tack! Vilket fint väder vi har idag. Ja. Va? Det är i alla fall tur. Morgonstund har guld i mun. Åh, oh, där kom den också. Vad ska ni göra? Oh. Nej, nej men. Ja, det var ju lite otippat. Jag blev lite orolig, jag är lite höjdrädd. Är det sant? Ja. Ja, det är det jag har längtat hela mitt liv. Jag fick ju nästan försöka dölja lite hur överlycklig jag blev. Jag har ju nackspärr. Kan man göra sånt då? Nej, jag tror inte det. Jag undrar om inte jag har nackspärr också. Hej. Hej, Janne. Sofia. Hej. Sofia, det är du som önskat det här. Ja. Nu är det så här, va? Att vi kommer att börja fylla ballongen med luft. Jag var lite tveksam med tanke på min nackspärr, så jag kan bara vända mig så här idag. Då kör vi igång. Kom, kan jag visa i kepsarna här också. Det kändes inte bra. Det kändes verkligen inte bra. Jag gillar inte höjder. Nej, men på riktigt så gillar jag inte höjder. Jag tycker det är jobbigt. Jag mår dåligt av höjder. Fast jag vill ändå säga, det här är inget tvång. Man behöver inte. Jag har full respekt för om man verkligen inte pallar. I nacken. Nej, men det här ska vi klara av. Ja. Vad man blir orolig för är att man ska förstöra för någon annan med sin egen oro. Och att de som verkligen såg fram emot det skulle behöva ta hand om min ångest. Men den släppte så fort vi lyfte, måste jag säga. Och det var maffigt. När som sädesfältet böjar sig för vind. Vad fint det här är. Oj, det här. Då står man gömd. Åh, herregud. Det känns bättre än förväntat, måste jag säga. Vilken behaglig känsla. Ja. Jag trodde det skulle vara mycket mer ångest av att komma upp. Jag trodde jag med. Det var en väldigt bra upplevelse. Jag hade nog aldrig gjort det om det inte hade hänt i det här programmet. Nu är jag glad att jag har gjort det. Det var fint. Titta, rådjuret! Wow, vilka hopp! Det var inte alls den känslan som jag trodde att jag skulle få. Man upplevde inte den där höjden som när man går upp i Eiffeltornet eller någonting. När man får så här, shit, utan liksom, det var kanske för att man glider upp. Det var en härlig upplevelse. Gud, vad fint. Varsågod att se. En Sofia Frulle. Nej, jag vet inte. Vill du sitta där? Ja. Det här är min smak. Ofta på filminspelningar och så här på nätterna så är det här kanon?
Jag brukar försöka få alla att liksom köra istället för kaffe. Mina damer och damer. Förlåt. Jag är så glad att du verkligen tar dig tid och lyssnar. Jag är 25. Han har en sån där kuvös där framme. En kuvös? Jag önskar att han bara försvann. Jag önskar att allting bara blev så vanligt. Det är klart att jag spelar imorgon. Det är kuppen. Sofia ledar. Jag säger upp mig. Jag är uppvuxen i Norsborg. Jag har starka minnen av att stå på balkongen på fjärde våningen och titta ut över gården där alla barnen lekte på och ville väldigt gärna gå ut, men då fick inte jag det. Men lite senare så kom jag ut och var med och lekte, och då var det ju väldigt mycket spring i duschen och spring på gårdarna och in och ut och liksom. Det var ju ganska stökigt liksom i Norsborg, men pappa hade ju ganska bra koll på de där olika gängen som gick, så att jag var ganska skyddad. Jag var en väldigt snäll flicka. Noga med att inte störa. Mina föräldrar jobbade mycket natt. Pappa kom hem liksom tidigt på morgnarna. Och mamma fick tassa upp sen. Och så fick man inte störa. Och så fick man inte gå ut heller. Så det var, liksom, det var väldigt mycket såna regler. Mm. Men hade du syskon? Eller var du ensam? Nej, ensam barn. Jag har 2 halvsyskon. En syster som bor i Göteborg. Och en bror som bodde i Grekland. Ja, för din pappa är grek, va? Nej. Precis. Det kan man inte se, tycker jag. Ja, kanske. Profilen. En grekisk gudinna. Mm. Men din pappa, kom han hit på grund av din mamma? Eller var han här Nej. Redan? Han var ju egentligen en rikemansson från Aten. Hans pappa var ekonomiminister. Och han växte upp i liksom jättefina områden i Aten. Såg han väldigt grekisk ut? Ja, han var skitsnygg faktiskt. Han var väldigt, lite mörk i hyn, gröna ögon, svart hår. Yeah. Så bra ut där, liksom. Mm. Och pappa var en ganska livlig figur. Han älskade att festa och åka runt i snabba bilar och var liksom en player verkligen. Och han kände väl till slut så här, nej men nu drar jag härifrån. Han fick barn och sen så kände han bara, nej men jag måste liksom härifrån. Mm. Så han liksom drog ut i Europa. Jag tror mycket drivkraften var så här, jag ska tjäna pengar, jag ska komma tillbaka och bevisa liksom att jag kan. Så här, jag ska bygga upp någonting själv. Och hamna i Tyskland, blev billackerare. Varför inte? Det är helt fantastiskt. Sen fick han höra att Sverige är bra. Sverige ska man åka till. Och det var ju liksom vid den hela vågen när det kom jättemycket folk till Sverige. I tidigt 60-tal, 58, 60 där. Han började med att de sov liksom på hustaken i Kungsträdgården, för de visste inte var de skulle ta vägen. Och han hade ju ingen direkt utbildning. Han var ju van att få allt. Han var ju så här. Han var bara en väldigt rolig kille, tyckte han. Som såg bra ut. Alltså, han kunde ju gå över gränser. Han var rolig. Han fick folk att må bra, känna sig sedda. Skulle alltid spela hög musik, gick alltid in med skorna. Körde liksom, ja men hade liksom en skön, härlig, annorlunda, osvensk stil. Sen så började han som diskare. Och så jobbade han sig upp i restaurangbranschen. Han var en jätteduktig liksom, servitör och hovmästare. Mm. Det liksom var ju fantastiskt på det. I den nattklubbsvärlden och liksom hålla låda med alla. Och så slutade det med då att han jobbade på Alexandra. Där han jobbade i många, många år tillsammans med Alexandra och drev den klubben. Och där träffade han mamma. På Alexandra? På Alexandra. A funny kind of guy. Nej, men de träffades där och var ett vackert ungt par. Eller ung. Pappa var ju liksom, han var 18 år äldre, tror jag. Han var liksom mycket, han var mycket äldre och hon var ju liksom, hon var typ i 20-årsåldern. Och hon gjorde väl någon form av revolt, tänker jag, mot sin familj. Liksom, av att så här, hoppa av sjuksköterskolan och träffa en grek och skaffa barn med någon diskokung. Liksom. Det var ju helt tokigt. Så att jag är liksom mer eller mindre uppvuxen på olika restauranger och framförallt på Alexandra. Nej, du är uppvuxen på Alexandra. Men du gick inte på dagis utan du var hemma? Nej, jag fick inte gå på dagis. Nej. Utan mina föräldrar hade en kiosk vid Vanadisparken. Ja. Så där hängde jag. Aha. Så jag liksom satt inne i den kiosken. Liksom. Sen fick jag någon stackars kanin som sprang runt där förvirrat. Och käkade sladdar. Och sen hade jag 2 underlater.
Fick du jobba i kiosken också? Ja, jag fick jobba sen i kiosken. Jag hjälpte till liksom. Sen fanns det ett dagis rakt över gatan som jag ville gå på. Men liksom... Nej, kiosken. Jag fick jobba. Upplever du att du var överbeskyddad? Kontroll, skulle jag säga. Så att han hade oss där. Kan det vara också att den här restaurangvärlden var lite halvkriminell? Ja, jag tror det. Det var mycket rädsla och paranoia. Han hade ju vapen och... Jag vet att min mamma, hon har ett långt R liksom här. Och då hade det varit någon som hade kommit förbi kiosken och dragit ut hennes arm och sagt så här, hälsa, du vet, och dragit ett dragblad på hennes arm. Nej. Jo. Hälsa. Hälsa min pappa då. Så att han, det var väldigt liksom så. Så vi var väldigt liksom tajta, jag och min mamma. Vi var liksom ett litet team. Det var jättemycket maffia då. Han var väl liksom i massa konstiga... Konstellationer och kretsar och liksom... Mina föräldrar skilde sig när jag var 7. Jag minns faktiskt det väldigt väl. Mamma satt i köket och var ledsen och pappa var i sovrummet. Och så tog pappa mig in i sovrummet och så sa han... Nu måste du välja vem du vill bo hos. För mamma och pappa ska inte bo ihop längre. Och jag blir inte arg på det om du väljer mamma. Jag vill bo hos båda. Så. Det började med lika mycket så här, varannan vecka. Och sen funkar inte det, då blev det liksom... Mer mamma. Mamma. Och sen blev det varannan helg. Och sen blev det mer när pappa hade lust. Och sen blev det att han kunde ringa och säga så här, nu är jag här. Oj, packa väskan och kom ner. Men det känns som att du var nära båda. Jag var jättenära båda. Alltså jag älskar ju min pappa. Han var ju helt knäpp i huvudet. Alltså han var ju verkligen fullständigt galen på många sätt. Men jag älskar honom, avgudar honom. Och sen så eftersom det var sånt motstånd från mammas sida, från mormor och morfar där, så ville ju alla skydda deras dotter liksom. Så då blev jag ännu mer på pappas sida. Jag blev ju lite förblindad av hur han höll på. Av att jag kände att jag måste jobba med att kompensera att han tydligen är lite galen med att säga att han faktiskt är normal. För att om han är galen så är ju jag galen. Jag kopplade ihop mig väldigt starkt liksom. Det blev väldigt... Jag liksom satt ihop med honom. Jag var mycket upptagen av att passa in. Eftersom pappa var ju också så här, han kunde ju komma till skolan och börja ropa mitt nere i korridoren, Sofia! Och då kunde han komma in och så var han så här, varför sitter ni här? Det är sol ute, alla ska ha ledigt. Kom så går vi ut. Ja, mitt i lektionerna. Det gjorde han mest på Franska skolan. Och det älskade ju liksom alla elever och lärarna var ju också så här, tyckte det var lite... Skärmigt. Ja, på något sätt. Baksidan på det var ju att det kunde liksom bli svart. Det blir som en helt annan person. Det är som två helt olika människor. Som liten försökte jag ju bara parera hela den här växlingarna. Och de första åren gick det jättebra för att då var jag ju hans liksom prinsessa. Nej men det var ju spännande. Jag var ju med liksom på Alexandra och det låg ju vägg i vägg med skolan. Så att det var ju ofta att jag var där. Och... sov i de här skinnsofforna, somnade där. Och ibland somnade jag i garderoben. Men det var ju alltid snälla människor som tog hand om en. Och jag fick vara i köket med kockarna. Jag fick alltid välja liksom biff med bearnaisesås och glass med chokladsås. Det var ju toppen. Man åkte med honom i bilen. Det var väldigt mycket åka bil. Bil och restauranger som man hängde på. Och det var så man umgicks med honom. Man var liksom med. När gick du på Franska skolan då? Ja, jag gick där 1-5. Varför bytte du? Jag tror inte de hade råd till slut. Det kostade ju på den tiden. Men så kom du till Fruängen. Det måste ha varit en väldigt stor skillnad. Alltså, det var väl där jag började bli bra på kameleonta. För där blev jag ganska bra på att börja spela olika roller. Mm. Jag hade ju långt hår och liksom, jag var väldigt så här, fin flicka. Sen kom jag till Fruängen och då klipptes det in och så här. Det blev liksom 80-talsfrilla med spretlugg och... Nej, jag såg för jävligt ut. Det var ingen vacker syn.
När Sofia berättade att hon bytte skola så var hon mest inriktad på att passa in. Och jag kan tänka mig att det är en följd av en otroligt färgstark far och som har bestämt mycket. Att det gäller att passa in och anpassa sig efter det som är åt det andra som bestämmer reglerna för det. Och det känns ju som att hon hade med sig ett tag i livet. Vilka var dina favoämnen? Gymnastik. Och det var det jag var bra på. Mm. Och dans var väl liksom det som jag tyckte var roligast. Jag har nog inte varit så mycket för att tala. Det har inte varit min grej. Liksom, jag tycker inte om att prata och göra liksom, ta för stor plats. Nej, men det har ju så det varit. Och sen det kom i gymnasiet faktiskt. Teater, liksom, man fick välja det som tillval. Mm. Och så kommer jag ihåg, vi gjorde någon så här forumteaterövning. Man improviserar och spelade jag någon skinhead och gick in för det där stenhårt. Och så kände jag liksom att det där var det något. Alltså det här, det var någonting i det där att bara gå in och bli någon annan som jag tyckte passade mig jättebra. Och så var det en granne till mig som gick scenskolan som sa: sök teaterstudion på Kulturama, du måste ju gå teater. Och nu gjorde jag det. Och kände dig hemma? Ja. Jag upptäckte efter ett tag att teatern blev ett sätt för mig att kunna också få ut allting. Folk ser mig på något sätt och hör mig, men jag behöver inte säga som det är. Men jag kan använda mig av det och jag får ut det. Och sen blev jag helt besatt av att nu är det bara teater som gäller. När jag började förstå att det fanns en värld där ute som man, där det fanns fler människor som jag som höll på som jag. Sen så ringde min mamma och så sa: men du, de har startat en ny scenskola i Luleå. Sök den. Okej, så skickade jag in papper och sen så åkte jag upp dit och sökte. Och där kom jag in. 8 pers, 4 tjejer och 4 killar. Shit, jag kom in. Det var häftigt. Det var stort. Det var stort att göra det telefonsamtalet till mamma som hade liksom satsat allt för att jag skulle komma upp och få söka. Och till pappa som också blev jättestolt. Det var liksom en högskola. Det var liksom... Hon ska gå högskola. Det är skitfint. Mm. Hur gammal är du när du kommer in där? Typ 20, 19. Du är så ung. Skolan var helt ny. Jättebra! Den låg bredvid Norrbottensteatern. Så man var snabbt inne på teatern. Det var liksom det som var grejen med skolan, att man skulle liksom samarbeta med teatern. Räknar ni med att få jobb efter den här utbildningen? Jajamän. Yep. Jo. Alltså, jag gick där 4 år och kom ut. Det var ju bra. Det gick jättebra. Ur mörkret. Jag klarade kylan. Nej, men nu ska jag dela ut en liten ledtråd till er. Okej. Okay. Här. Varsågoda, hörni. Oh. Det här är en ledtråd. Puss och kram. Spela brännboll. Ja. Nej, men är det någon bollsport eller något sånt där? Det måste vara något väldigt fysiskt. Rugby, har man såna där då? Den här ledtråden som vi fick, ja, vi satt ju och spekulerade lite där. Ja, jag är stum. Vi kom ingen vart, tror jag. Och med tanke på min nackspärr så hoppas jag att det inte blir någonting fysiskt så mycket just för den biten. Jaha. Ja. Gud, vilka fina vagnar. Titta. Och där står ju Sofia också. Ja. Hej, välkomna hit. Hej. Hej. Nej, men det är ju du. Dansbänken. Ja. Kepsen är ju väldigt mycket bänke. Jaha, är det det som är kepsen? Jag som har klätt med så här varma kläder, det var ju helt onödigt. Ja, jag trodde vi skulle paddla kanot. Jag trodde att vi skulle paddla kanot, så jag blev ganska chockad när jag fick se att det var Bounce-bänke. Han är berömd under namnet Bounce-bänke. Vi gjorde en föreställning ihop, Macbeth, där han pushade mig över gränsen, vilket var fantastiskt. Men jag kan inte dansa hiphop med min nacke idag. Du får titta och heja. Magnus, det är bara att byta om. Men han är asbra skrivit. Nöjdare än någonsin. Då tror jag det. Över en nacksberg. All right, ska vi köra? Ta hellre ut för stort än att hålla tillbaka. Det är då man kommer någonstans. Liksom. Då kommer folk tycka så här: ja, det var en dansare. Här, bara gunga framåt. Mjuka ben, så vi står ganska brett. Och så gungar vi framåt bara, så att bröstkorgen slår framåt. Exakt. Boom, ka, boom, ka, fram. Okej, dubbel tempo. Boom, ka,
ka, ka, ka, ka, ka, ka. Exakt. Boom, ta, ba. Försök göra kroppen bara och inte armarna. Ja, men det är bra. Nice. Nej, men om man får träna lite grann så kan man ju få in det. Och lite framför spegeln också, tror jag. Ja, det, man kan analysera. Det är mycket lättare än spegeln. Ja, jag är van vid spegeln. Jag vet ju, jag har ju löjligt nog dansat en del när jag gjort mina krogshower och sådär. Så att... Okej, vi ska dansa lite. Ja. Jag vet ju, med erfarenhet så vet jag att det tar lång tid att få in det här. Jag är lite trögdansad, så att säga. Hello. Ah, man gör sitt bästa och det är en kul grej. Ja, men jag gillar ju egentligen att dansa, så även om det inte syns. I wish I was a little bit taller. Nu kommer den här skräcken när alla andra ska stå och kunna det här och så bara... Fokusera nu bara istället. Okej, okej. Okay, okay. Skit, vi kan snacka om det efteråt. 5, 6, 7. Hello. I wish I was a little bit taller. Hiphop kan ju vara både lätt och svårt, tycker jag. Det kan vara lätt för att det har en ganska naturlighet i själva... Det är mycket hämtat från en naturligt sväng i kroppen. Hello, I wish I was a little bit taller. I wish I... Men sen finns det även trixigare rörelser i hiphop som framförallt som vi som svenskar kan ha rätt svårt med. Musik, nu kör vi! En gång till, bra! Men Magnus, ska jag säga, överraskad. Visst, han har lite svårt vissa koordinationsgrejer att få ihop det. Liksom, att det åker lite armar och ben här och var. Hello. Men framförallt tycker jag att så här, han har ju muskulitet. Det vet man och det ser man rätt snabbt. Men att han inte ger sig en bra fokus och bra liksom... Också någon sorts... Jag ser att han förstår men inte får ut i kroppen. 5, 6, 7. Hörrni, grymt jobbat. Bra fokus. Upplevelsen är ju bara att man fokuserar på att göra någonting. Sen resultatet kan man ju egentligen skita i. Sen upplevelsen efteråt är så här, okej, hade jag kul eller hade jag inte kul? Fast det är ju ofrånkomligt att inte tänka så i början. Man måste liksom nästan så här trycka in det i hjärnan. Men när man väl får in det i huvudet, då börjar det bli kul. Precis. Ja, exakt. Men det är det som är så härligt liksom, när vi jobbade ihop första gången. För att då var jag så här, det här går inte. Jag är han är galen. Jag är ju 40 plus tant. Liksom. Ska jag börja liksom dansa på det här sättet? Men du var ju bara så här, kör. Gör du det här? Avsluta med att du dansar i en blodbassäng. Ja. Och flög omkring och bara... Jag liksom hade en dröm om att få bli dansare. Men sen så blev det att jag valde teater ändå. Och sen har jag liksom saknat dansen och velat säga, gud, tänk om jag kan få göra en föreställning någon gång med både dans och teater. Och så fick jag liksom äran att jobba med Benke när vi gjorde Macbeth. Så han liksom sänkte inte några krav. Och det var precis det jag behövde. Någon som bara trodde, liksom, kör. Du fixar det här. Så vågar han satsa. Tack snälla. Ha bra. Hej. Hello, I wish I was a little bit taller. I wish I was a baller. I wish I had a girl who looked good, I would call her. Wish I had a rabbit in a hat with a bat and a 6-4. Gud, så fint. Oh. Det ser lite grekisk ut. Det är en grekisk lunch. Det är fantastiskt. Det. Ja. Ah. Greek lunch. Hummus. Nu känner man sig för en gångs skull förtjänt av maten. Verkligen. Ja, efter det här kassan har man gått igenom. Du har inte som de andra två föregående här haft något som helst kriminellt. Alltså, jo. Jag har varit på väg. Alltså. Nej, men alltså, Norsborg var ju ganska kriminell på den tiden. Och det var nära ögat många gånger. Ja. Man hamnade i gäng som skulle ta bilar och sno kläder och allt vad det var. Så att jag var liksom lite så här, jag höll utkik och liksom. Jag visste att det var fel, men... Nej, men jag råkade åka dit en gång. Jaha, nu kommer det. Ja. Så slentrian tog ett armband. Helt... Slentrian tog tycker jag är bra. Ja. Slentrian tog. Det var bra. Det har jag inte hört på länge. Det råkade komma med. Ja. Slentrianställd. Det kan hända ibland. Ja, det kan hända den bästa. Och sen så var det någon som knackade mig på axeln på vägen ut. Mm. Jaha, vad resulterade jag... det då? Det resulterade jag fick åka polisbil hem. Sofia, det här att man slentrian tar, det innebär ju att man... Att man har gjort det förut. Eller hur? Ja, det betyder kan man inte vara helt överens om det? Vaneförbrytare. Återfalls. Återfalls, det är samma. Det är ett annat ord för det. Eller hur? Ja. En återfallsförbrytare, ja. Jag vet.
Det är ingen sida jag är stolt över, men det är ju redan bara vi blir bara med henne i klubben. Ja. Den här. På vår stöldturné. Tjuvarna på slottet. Ja. Vad gjorde du direkt efter scenskolan? Fick du jobb då? Jag var ju nere i Stockholm på något så här. Jag hade skickat runt mitt CV. Och så tänkte jag att jag skulle gå in på Dramaten. Så jag gick förbi och sa, ja men tack. Och i teaterns galna värld vet man aldrig. Så jag lägger dig bakom örat. Okej. Och så gick jag mot hissen. Och så var det en dörr som var öppen. Och så såg jag att det satt någon där inne. Och så hade ett CV kvar. Så jag sa, oh, gud men våga nu då Sofia. Jag bara, gör det. Så jag knackade på. Så satt en producent som heter Sofie Lerström där. Så tittade hon på mig och sa, kan du sjunga? Ja. Kan du dansa? Ja. Bra, då hör jag av mig till en audition. Ingmar Bergman ska göra en föreställning. Jag bara, okej. Okay. Och så fick jag komma på audition. Det sades att det var hans sista föreställning, Maria Stewart. Ja, ja. Så då var vi fyra tjejer sen som till slut fick liksom en varsin roll som hovdamer. Jaha. Ja. Det var ju snabbt och lätt ju. Ja. Att komma till Dramaten, det var ju en saga att komma in och se alla sina idoler och alla stjärnor och liksom få vara i den här miljön, den här otroligt fina miljön och med så mycket historia. Så att det blev liksom nästan som ett moderskepp på ett sätt för mig. Jag växte upp där. Vilken tur att du knackade på den där dörren, ja, när du hade ett CV kvar. Mm. Men det är ju väldigt mycket tillfälligheter. Ja. Så ska man ju kunna ta tillvara på dem och fylla dem och sådär. Men det... Så jag var ju där i två vänder kan man säga. Först så kom jag ju då till Maria Stewart och var där ett år. Och sen så blev jag erbjuden att fortsätta. Men då som statist igen. Med någon, kanske någon replik. I det ögonblicket förstod jag så här, gud, om jag tackar ja till det här nu, även om jag jättegärna vill vara kvar här, så då kommer jag aldrig komma vidare. Jag är alldeles för snäll, jag kommer ställa mig längst bak sen och sen kommer jag liksom inte få någon större chans att liksom jobba mig upp. Så då sa jag, men då tackar jag nej. Och då blev de jätteförvånade. Ja, men det gör man bara en gång. Fick jag någon så här kommentar. Dramaten blir alltid förvånad. Ja, men de blev jätteförvånade såklart. För att jag var liksom helt ny och hade ju varit där ett år. Sen så hamnade det i en fri grupp. Och då kom Katarina Sjöberg, Alf Sjöbergs dotter som jobbade på Unga Dramaten. Frågade hon så här, jag har en pjäs här. Skulle du vilja spela den liksom? Få läsa den. Och så gjorde jag det och så var det liksom fantastisk. En av mina så här, fallna från månen. Ja, just det. Mm. Det var liksom en av mina så här topp 10 roller. Så är Rosa 8 år en av dem alla gånger. Det handlar om en 8-årig tjej som levde med sin mamma och var lite utanför sig. Jag spelade mycket små flickor i början av min karriär. Jag var bra på det. Efter ett tag så började jag ju tröttna på mig själv såklart. Och ville ju liksom utmanas och få börja spela äldre kvinnor och någon kanske i min egen ålder och sådär. Och det fick jag i Strindberg eller en Kristina Lundpjäs och sådär. Så det var väldigt skönt att få växa upp lite. Var mamma stolt då, eller? Mamma var stolt. Ja. Ja. Och pappa då? Han kom och tittade på några föreställningar, men det var ofta så här att han var tvungen att gå och parkera om bilen. Mm-hmm. Ja. Första gången han gjorde det blev jag ju jätteledsen. Jag tror faktiskt att det var på Dramaten. Och jag visste ju var han satt, så jag såg hur han satt. Och sen efter paus var han inte där. Och då var det det enda jag funderade på. Vad hände? Vad har jag gjort? Shit, liksom. Han gick. Han tyckte inte om det. Sa han ingenting efter och så? Vilken duktig flicka jag har. Ja. Jo, det kunde han säga en gång. Så jag är jättestolt över dig. Absolut. Ja, han var ju skitstolt. Han kunde ju så affischera sin taxi när han började köra taxi. Då kunde han sätta upp så affischer på mina föreställningar i taxin och dela ut blad så här och prata om det. Nej. Då liksom satt han. Men då är det ju på hans domäner. Ja, precis. Ja. Mm. Men behöll ni er varma relation även upp i vuxen ålder? Alltså, nej. Vi har ju haft en väldigt speciell relation. Alltså jag har ju verkligen varit pappas flicka länge, länge. Men det fanns ju liksom en annan sida i honom som var den här vansinniga, kontrollerande. Det var ju på scenskolan som vi satt och skulle göra någon teaterövning så hade vi en lärare som man skulle berätta sin barndom. Och jag liksom, jag hade inga så här, vad ska jag berätta om? Jag gick inte att berätta, jag kommer inte ihåg så mycket. Men han pressade på och sen så
så var det som att han bara, han såg väl igenom mig och så sa han så här, men du måste sluta hoppas. Det är liksom redan förbi. Du måste släppa hoppet. Du kommer liksom inte längre där. Och jag blev ju helt paff och skitarg. Det är ju liksom, det är hela drivet framåt, förstod jag liksom i det ögonblicket, att det är ju liksom, det är det allt handlar om. Det är hur jag ska komma fram dit, till honom, och hur vi en dag ska bara försonas och han ska förstå och han ska säga förlåt. Då tappade jag liksom fotfästet och då rasade hela korthuset. Och då var det som att jag började jobba med hela den historien som jag hade liksom hållit borta. Där. Nej, men jag tror att jag liksom, han hade mig väldigt så otroligt tajt. Liksom fått mig att vara så nära och vara pappas flicka, verkligen. Så att... Nej, men... Ja, men jag tror för att man, det är så lätt som barn att man kan liksom, man identifierar sig med sin förälder eller man vill skydda sina föräldrar mot omvärlden. Man vill att de ska vara normala, såklart. Och vad är normalt? Jag trodde han var normal. Men i min värld var det normalt. Det känns ju som om han har svårt, hade svårt att hantera situationen som inte var på hans villkor. Mm. Han hade ju de här två sidorna. Han kunde ju komma in i ett rum och bara... Mm. Hallå! Hej! Här är allt bra och kul. Och folk älskar honom. Och sen så kunde det bara vända. Så kände man så här vid nyckeln i dörren. Så bara, jävlar, nu är det humöret liksom. Nu får man koka kaffe och sitta still i soffan. Och bara... Jag var rädd för att göra fel. För att han skulle bli arg. Det var det värsta som skulle kunna hända. För den liksom... Anledningen till att han skulle också kunna få ut så mycket ilska som han hade. Och som han liksom bara kunde behöva en liten anledning. Och den anledningen ville man inte ge. Mm. Jag hoppades ju på nästan, snälla ge mig en smäll. Så då vet jag ju att det är fel. Mm. Ja. Så han måttar stegen mot dörren och vet så här, ja, men det tar ungefär så lång tid för mig att ta mig ut. Men... Det gjorde han aldrig. Han gjorde aldrig. Det låg liksom i luften, men han klev aldrig över gränsen. Inte mot mig. Men sen har jag ju förstått att han gjorde ju det mot sina kvinnor. Det var ju det som kom långt, långt senare, så fattade jag så här bara... Va? Då föll det liksom på plats. Så förstod jag ju så här, det är klart att det är det. Liksom alla, han har ju alla tecken på vad man brukar prata om. En man som liksom förtrycker, alltså, har kontroll och slår kvinnor, så är ju det de här... sakerna, men han har aldrig gjort det mot mig. Brusade han upp? Var han väldigt temperamentfull? Gud, enormt temperament. Det bara blev svart. Mm. Det var ju på tonårstiden som det spårade ur. Alltså små barn är kul och gulliga och man kan alltså hålla på och vara skitrolig. Men alltså när det kommer upp och det blir en finnig tonåring som ser konstigt ut. Det blir ju liksom, det här kunde inte han hantera alls. Men jag tänkte på en grej som du sa till frukosten om din pappa, att du hittade vapen hemma. Var det skjutvapen? Pistol, ja. Nej, men han visade det, låg i köksskåpet. Hur kommer det sig att han visade det? Det var väl bara ett sätt att liksom... Vad visar barn? Markera. Markera liksom. Han var ju aldrig våldsam mot mig. Men hotet fanns ju alltid av att jag visste att... Man visste sin plats väldigt tydligt. Den känslan liksom var väldigt tydlig. Han kunde liksom ringa och säga upp bekantskapen. Och... Med dig? Ja. Men det var ju för att jag började ifrågasätta. Liksom. Då blev han arg och då var hans liksom reaktion på att bli arg. Det var som, du är inte mitt barn och hej då. Men sen så ringde han efter 2 år. Oj, 2 år? Och bara, hej det är pappa. Hur mår du? Du har varit borta i 2 år. Ja, ja, min pappa var arg. Så. Jag försökte försonas med honom på många sätt. Men han liksom satte sig i så dumma situationer. Jag skulle låna ut pengar och jag blev borgenär på någon bil. Och det var liksom... Så du fick betala sen också? Ja. Du fick betala det? Han drog med mig till liksom en bilfirma och var så här, nu ska du få en bil. Jag bara, wow! Och sen kom vi in och så sa han, så du får välja vad du vill av de där. Som står där och så var det några
några små bilar. Och sen skulle du skriva på det här pappret. Skriv på det, va? Det är bara, pappa ska ha en bil. Ja, kolla här, så hade han hittat den här Volvon. Till sig själv då? Till sig själv. Mm. Kostar hur mycket som helst, ja. En sån bil. Så det var en betalningspåminnelse som gled in i brevlådan varje månad. Och, jag bara, och då var jag, hade vi ett bråk. Och sen så sa jag så här, hur mycket pengar är det? Var det typ 80 000 eller någonting? Då hade jag liksom gjort någon film, så jag hade 80 000 på banken. Så då skickade jag hem räkningen, så betalade jag den. Och så betalade jag den. Och så tänkte jag, nu gjorde jag en sån grekisk handling. Nu är det fixat. Nu är det tyst. Nu är det ingen mer tjafs. Nu är det över. Nu har vi gjort våran grej, tänkte jag. Du är helt tyst. Och jag insåg så här, nej, men det är ingen idé. Han kommer aldrig säga tack. Gud vad snällt att du betalade bilen till slut. Det brukar oftast, eller 99% brukar faktiskt vara precis tvärtom. Att mamma eller pappa skriver på som borgenär om man nu ska behöva någonting. Så det här var väldigt udda, kan jag säga. Pappa måste ha känt sig, det måste vara väldigt skamligt för honom. Man får ju lov att älska någon som man börjar se vem den är. Se vem det är på riktigt liksom. Och så tillåta sig själv att älska någon ändå. Mm. Och samtidigt tycka illa om det där. Mm. Det är det där som är fruktansvärt svårt att få ihop. Som när man som börjar bli vuxen och haft jobbet som barn. Och det tar ju ett tag. Mm. Verkligen. Det var en väldigt viktig resa för att liksom också förstå att man behöver inte alltid försonas med personen, utan ibland går inte det, utan man måste försonas i sig själv. Man ser ju en hel film framför sig med hans personlighet. Mm. Men tufft för dig, det förstår jag. Mm. Men du kom in med filmen också, gjorde du inte det? Det var lite vill. Ja. Okej, film. Var det när du var på Dramaten eller? Nej, det var faktiskt när jag gjorde I Stand Before You Naked. Då fick jag en SVT-produktion och gjorde en barnserie som hette Världens minsta lilla syster. Vad är de? Men ville du något eller? Det är att spela en datahjälte. Så jag gick runt i pilbåge och blå peruk. Kom igen, Lisa! Snabbare! Men hur många... Du har gjort flera biofilmer? Jag har gjort ett par. Jag gjorde varannan vecka med Hannes och Hannes Holm och Felix. Maria ringde hela kvällen igår. Du ska nog ringa henne. Filmdebuten var varannan vecka som regisserades av fyra regissörer. Det var Hannes Holm, Måns Herngren, Felix Herngren och Hans Ingemansson. Alltså att ni till och med planerar att skaffa ett syskon till Sara, det alltså tycker jag är skithäftigt. Det var ju jättekul också att få vara med och se hur det funkar, alltså hur man filmar, hur det blir en film. Så det var jätteroligt. Och att få jobba med dem. Allt okej? Okay. Ja. Du har inte svettat ner igen? Nej. Den man älskar var ju en film som betydde oerhört mycket för mig. Redan när jag fick den som provfilmning så kände jag att det här måste jag få göra. Det bara kändes så rätt. När en roll liksom talar till en så starkt att det här måste jag göra. Och för mig var det bara självklart. Jag förstod ju den här kvinnan fullt ut. Liksom att leva i den här konstiga relationen. Och varför drar sig kvinnor tillbaka till män som är förövare? Så här. Hela den problematiken liksom handlade den här filmen om. Jag hatar män som slår kvinnor. Ja. Jag blir jättearg och upprörd. Så där. Ja, det blir jag också varje gång. Men man kan inte låta bli det. Varje dag så läser man ju om det. Mm. Hej Lena. Det är över nu. Alltså, Åke Sandgren som vågade liksom ge mig mot liksom Jonas och Rolf Lassgård. Jonas Karlsson och Rolf Lassgård som spelade de två rollerna och så ge det till någon som var helt ny. Mm. Och bära en hel sån film. Det var ju otroligt som modigt att våga låta mig göra den. Mm. Rollen. Mm. Hannes slog och sparkade mig. Varför gjorde han det? Jag kommer inte ihåg. Han var väl irriterad. Det behövdes inte så mycket. Den var speciell. Och det var ju efter det som jag
liksom, så förstod jag liksom också min pappa var hela den historien. Liksom. Det var då det? Ja, det uppdagades liksom av att jag fick det svart på vitt. Mm. Ja. Mm. Verkligen. Men sen, fröken Friman. Roligt. Nej, men där blir jag så glad att man liksom så här också satsar på att berätta den historien som man liksom inte har pratat om. Mm. Ett livsmedelskooperativ här i Stockholm. Men det finns såna här redan. Flera stycken om du skulle ha missat det. Alla drivna av män. Fröken Frimans krig är ju... Det är ju verkligen drömserie att få vara med om. Det är ju en fantastisk historia. Och att också berätta kvinnohistorien som man inte har berättat. Ja, väldigt bra. I historieböckerna eller i skolan så läser man om att kvinnan fick rösträtt 1921. That's it. Men man läser inte så mycket om alla de här kvinnorna som har fightats för att få den. Eller vad var det för resa och vad var det för krig som fördes. Och ni borde skämmas. Jag spelar ju då Kinna Boman. Jag har ju verkligen känt att hon har ju liksom drivit fram lite mer så här att våga inte vara så himla behagfull. Du bara pratar. Alla dina ord om att förändra samhället, om alla människors lika värde, vad betyder de? Mycket den sidan, nu beundrar jag hos henne. Behagsjuka får man lägga av med. Det man skadar bara sig själv. Nej, men nu tar vi en skål och så vill jag bara säga så här, tack för en jättetrevlig lunch och förmiddag, tappra människor. Och sen ska jag säga att nu får ni vila. Så ses vi sen. Till middag. Åh, oh, vad härligt. Nu ska tack ni så i köket. För nu går vi. Skål. Tack. Tack, tack för en underbar lunch. Åh, tjumatima. Åh, tjumatima mi. Läki o. Åh, tjumatima. Morire o. Hallå. Hej. Sofia, välkommen. Tack. Alltså vilken lunch du gav oss. Det är lite hopptvära kast. Mm. Nu var det i Grekland. Mm. Då ska vi göra någonting som är såna här rispapperrullar. Ja. Det vietnamesiskt garden rolls. Mm. Brukar du göra dem hemma förresten? Nej. Man kan använda vilka grönsaker man vill. Jag har valt rättika, morötter, sallad, koriander, lite chili. Och lax. Mm. Sen tipset är ju det här. Det är när man ska blötlägga dem här. Ibland så gör man ju fel. Vad jag menar är fel, det är när man blötlägger i kallt vatten. Kallt vatten så blir de spröda och svåra att hålla ihop. Känner att det är lite mer än ljummet. Liksom. Nu är de så här lite krispiga i kanten, men det kommer blötas upp. Så tar man lite sallad. Och du ser, om du kollar på den nu så ser du att den börjar bli torr. Mm. Det är för att den suger åt sig där. Och så är den ganska så här, gummiaktig. Mm. Vilket gör att det går att tajta ihop den ganska hårt. Och så drar man så att den tajtas till. Okay. Så får man en sån. Nu ska du få göra. Yes. Jag har varit lite impad när Sofia kom in i köket. Fick du med koriander? Ja, du fick med allting. Mm. Och lagom mycket också. Tycker du det? Hon är inte sådär... hon vill inte säga att hon kan någonting. Eller att hon är superduktig på någonting. Eller att hon har gjort någonting förut. Men så visar jag en gång hon ska göra. Och så gör hon det perfekt. Den är tajt. Den är tajt? Är det för tajt? Nej, det är superbra. Det är bra att den är tajt. Jag har haft kockar som ska göra sådana här när de blir så här lösa och sladdriga liksom. Och det går inte att skära dem efteråt för det bara ramlar ut. Det är perfekt. Bra. Du, vi syns ikväll. Tusen tack. Tack. Vi ses. Ja, hej. Hur vill du ha? Nej, tjejerna här tänkte jag. Ja. Ja. Varsågoda. Tack så mycket. Tack, tack. Har ni haft en härlig eftermiddag? Ja. En vilsam. En vilsam lugn. Mm. Vad bra. Vad vill ni veta? Vad vill du veta? Vad vill du berätta om? Vad vill jag prata om? Den filmen som Sofia berättade mycket om under lunchen. Den man älskar. Den man älskar. Ja. Den fick jag en guldbagge för, bästa kvinnliga huvudroll. Otroligt. Ja. Jag kommer ihåg liksom massa olika situationer under filmens gång. Att jag tänkte så här, gud jag kommer få sparken nu. Alltså, för att det var någon speciell scen när jag skulle bryta ihop. Och jag tänkte så här, jag har ingen aning om hur man gör. Jag tänkte så här, shit, den där kursen. Jag gick inte missade den. Jag missade den på scenskolan. Hur gör man? Så jag stod i något hörn och började... Åke Sandgren. Ja, fantastisk. Det, ja. Och så gick jag in och så gjorde jag scenen. Och då, han var så himla psykologisk. Han sa så här, det är fantastiskt, nu har vi den. Nu vill jag bara att du går in och...
så tar vi en bonus. Du får en frikula liksom. Så kör vi igen. Och så kan du testa och säga... Alltså försöka säga replikerna... Det är väldigt svårt att säga dem. Som att det är ett jättemotstånd för att liksom få ut dem. Okej. Okay. Och så gjorde jag det. Och då bara... Mm. Då var det som att det bara... Mm. Hur glad är du för mig? Jag vill ha en förklaring. Jag vet inte vad jag håller på med. Åh gud, jag vet inte vad jag håller på med. Alf, jag vet inte vad jag håller på med. Jag vet inte vad det handlar om. Jag önskar att han bara försvann. Jag önskar att allting bara blev så vanligt. Alf, jag vet inte. Jag var så himla ny i filmbranschen. Och jag menar, jag kommer ihåg att det var så svårt och folk var så här, nu får du fila på ditt tacktal och så här, innan Guldbaggen. Och jag blev så stressad av... Det var liksom en skräckblandad förtjusning att så här, ta plats och samtidigt inte vilja ta plats. Mm. Åh gud, hur ska jag hantera det? Liksom, det är så stort om man får Guldbaggen för bästa kvinnliga huvudroll. Det är liksom, bättre blir det inte. Nej. Jag var så otroligt glad över att bara vara nominerad. Sofia Ledarp! Jag fick verkligen en chock. Och när jag kom upp där liksom såg alla människor och blev det liksom tomt. Jag bara insåg vad det var som hade hänt. Och det är nu jag måste säga någonting. Den har betytt så oerhört mycket för mig, den här filmen, på många sätt. Vad ska jag säga? Jag hade ju tacktal och jag hade allt klart, men det var så mycket jag ville säga. Och... Men alltså, jag vill tacka så mycket folk som har varit med och engagerat sig för den här filmen, som har varit oerhört tuff. Jag var så otroligt glad och stolt och samtidigt så... Ska jag ta den här platsen? Det fanns massa konstiga dubbla känslor. Till sist vill jag tacka dig, Åke. Tack! Det var väldigt stort. Det är ju en enorm ära att få en sån bekräftelse av sin egen bransch. Att det där gjorde du bra. Det är ju väldigt fint. Det var ju en väldigt speciell roll liksom. En komplex roll. Mm. Gunnar, ska du inte fråga om du har träffat kärleken i ditt liv? Va? Jag trodde det var ditt... Sofia, ja. Har du träffat kärleken i ditt liv? Ja, det har jag verkligen. Ja. Nej, men vi träffades på jobb. Han är dansare, va? Han är dansare. Jaha. Mm. Det gjorde vi Musketörerna. Musikteater kallar man väl det. Jag lärde mig att sjunga på teatern. Jag fick första så här, kan du sjunga? Ja, så försökte jag liksom. Mm. Sen lärde jag mig det. Av sångpedagoger och folk som jag jobbade med. 'Cause I had the time of my life. Det var liksom så tydligt för mig när jag träffade honom att säga, jaha, men där är du ju. Det är så det kan vara. Det var liksom som att träffa någon som kände mig redan väldigt väl. Så det var väldigt enkelt. What you're never understood. Jag behöver inte anstränga mig alls. Big deal, you're doomed to die. Och det är fantastiskt när kärlek får vara så. Ja, vi är verkligen en 2.0-familj, en modern familj. Tobias har 2 döttrar sedan tidigare och jag har Louis sedan tidigare. Då är han 6 år och du har jobbat enormt mycket. Då är jag jättenyfiken på hur du har fått ihop det med din son. Min mamma har hjälpt mig extremt mycket. Alltså faktiskt utan henne så hade jag inte klarat det. Hon och jag står ju väldigt nära. Verkligen. Otrolig, fantastisk relation. Hon är en fantastisk mormor och hon har ju verkligen supportat mig i alla val och saker jag gjort.
Jag älskar mitt jobb, jag älskar att jobba. Säger jag till allt, vågar inte säga nej. För att jag liksom vet inte hur länge det håller eller, eller liksom, nu får man vara med och the show must go on. Precis. Och sen får man ju fråga sig själv liksom, till vilket pris. Ja, liksom. Det kostar. Det var ju tufft liksom, när farsan dog. För då stod vi liksom inför en premiär. Därför han hade ringt mig liksom, precis innan premiären. Och jag var så här, jag orkar inte nu, jag har premiär. Jag tar det sen. Mm. Och sen så... Oj. Jag skulle ha tagit det där samtalet. Jag skulle bara ringt. Varför blir man så där? Man vet ju inte. Ja, jag hanterade det genom att jobba mer. Klassiskt. Det som hände var ju sen att jag fick... Jag körde för hårt så att jag fick liksom någon form av sinnskräck. Mm. Mm. Pang, sa det. Så smalde till liksom mitt på scenen. Nej. Jo, det var som att jag såg mig själv utifrån. Utifrån liksom publikens perspektiv. Och började liksom... Jag bara bedömde varenda minsta lilla nyans och såg allt. Liksom. Det var som att jag gick på speed inuti. Fast utanför så sa de att jag var precis som vanligt. Som... Alltså inga andra märkte det? Nej, alltså mer än att jag försökte backa ut. Men då faktiskt, alltså det som hjälpte mig var ju teatern tillbaka. För då fick jag persona. Mm. Och persona handlar precis om en skådespelare som tystnar. Ja, som får scenskräck. Det var så stora frågor om livet och döden i det manuset. Och det var så bra. För det var där jag var. Liksom, att få liksom bearbeta de stora frågorna. Tillsammans med någonting som jag är trygg med och tycker om. Liksom teater. Så det var en bra väg faktiskt tillbaka in i mitt jobb. För ett tag tänkte jag att jag kommer aldrig komma tillbaka. Hur ska jag komma tillbaka när det trygga rummet nu är skakat? Liksom? Men det gick. Men sen nu på senare tid så har jag faktiskt tagit en liten teaterpaus. Och det var jätteskönt att våga säga det. För jag har liksom alltid tänkt att men vad händer om jag liksom säger nej? Då kommer ju jag försvinna. Mm. Ja, men då finns jag ju inte längre. Mm. Men då har du gjort Fröken Friman. Jag har gjort Fröken Friman och en annan tv-serie. Som heter? Innan vi dör. Som kommer att börja 2017. Vad är det för något? Jag får äntligen spela polis. Är det sant? Ja. En rivaliserande liga skjuter din fru. Och så tvingas din egen dotter att slira omkring i mammas blod. Fy fan vad kladdigt. Ja, men jag har gjort lite polisroll, eller en framförallt. Ja. Det är askul. Jag har också gjort polis, men det var väl ingen action. Det är inte sånt man drömmer om när man vill bli skådis när man är liten. Att man ska få göra precis de där superhjältarna. Och ja, det där. Väl lite. Alltså, nu ska du göra en polis. Mm. Men har du några andra visioner och önskningar i ditt framtida liv? Men jag har ju tänkt länge så att jag ska skriva en film om min pappa. Alltså, jag ska göra långfilmen om... Men jag har liksom inte satt mig nu. Men vi pratade om lite det på lunchen. Mm. Huruvida du försonades med din pappa eller inte. Jag tycker inte jag fick någon riktig klarhet. Hur det blev. Nej. Det var nog först faktiskt när han dog som jag på riktigt kunde släppa. Mm. Jag fick ett väldigt fint råd när jag skulle gå igenom hans lägenhet i Norsborg. Efter han hade gått bort så var det någon som sa så här, ett tips är att prata med honom. Alltså under tiden du håller på och plockar i ordning. Liksom. Prata med honom. Så här, som om han vore där. Alltså jag fick en sån otroligt stark upplevelse av honom i vardagsrummet. Så det låter så konstigt. Men jag satt där och liksom, jag hade packat ihop och pratat och så tog jag en cigarett. Och satt och tittade på hans fåtölj liksom, som satt där framför tvn. Han brukar alltid sitta och dricka kaffe och röka cigg. Vi kollade på film. Och så satt jag bara och tittade på den fåtöljen. Och sen kom han. Jag upplevde liksom att han kom, satte sig, såg ut som han gjorde på sin storhetstid. Tände en cigg, rökte. Och så sa han så här, men det är okej Fia, jag älskar dig. Kan jag gå nu? Så här. Okej. Och så gick han. Och då kändes det så här, nej men, vi fick en försoning i det. Mm. Och då kändes det så här, men nu är jag fri. Vad bra. Vilken fri bild.
You are my star. I'll stay and catch your fall. Pack your belongings. We'll hide out. We'll see it coming. Jag tyckte att Sofia beskrev så fint när hon skulle ta hand om alla hans saker och prata med honom samtidigt. Och hur hon samtidigt såg honom komma och säga hej då till henne. Jag menar, det blev svaret för mig att hon kunde säga hej då pappa. För han sa hej då till henne. Det var väldigt fint. Alltså nu kan vi ta en liten ostbit och sen ska vi gå vidare nu och dricka kaffe med Avec. Men på ett annat ställe. Mm. Än vad vi är vana i. Jaha, mm. Okej. Okay. Ska vi gå? Och ni va? Åh, diskomusik. Diskomusik! Daniel står där också. Vi har återkommit till det här stället som heter Alexandra där hennes pappa arbetade. Varje grej som vi har tagit upp så har bara landat på Alexandra på något konstigt sätt. Och så det kändes perfekt att runda av med diskotek och till Billie Jean och Michael Jackson. Ett väldigt bra avslut på kvällen. VIP room. Alltså det bästa ever. Har du ordnat det här själv alltså? Ja. Hörrni, nu vill jag bara avrunda med en liten present. Tack, tack, tack. Det här är liksom så här beskyddande. I Medelhavet så brukar man ge barn så här, man ser dem brukar ha så här runt halsen ett litet öga. Så det här har de för beskydd. För att om någon put a spell on you, alltså det liksom lägger onda ögat, så skyddar det här dig. Ja. Ja, det har definitivt fått en fördjupad kännedom om Sofia. Det har varit fantastiskt. Och att hon har varit så bjussig. Berätta om sin kamp och sin väg till att lära känna sig själv. Och att förlåta både sig själv och andra. Det mindre kostar ju inte livet. Men hon har gjort det på ett jättefint sätt. Jag tänker att jag ska lämna över ordet nu. Ärta, bärta, piff, paff, puff. Du får en puff. Du! Var du? Ja! Jo, imorgon är det min dag. Jaha. Och så en liten extra present så här på kvällen från mig. Och det är att frukosten imorgon serveras 9.30. Oh. Jag ser fram emot min dag jättemycket. Och sen har man ju ett visst ansvar för att folk inte ska vantrivas och så. Men jag tycker om att jag ska få undersöka det jag vill undersöka imorgon. Vi ska prata om att det var bättre förr. Folk satt utanför mitt fönster och väntade. Ja, det var vidrigt. Men vad fan, hur ska jag vara då? Jag mår så jävla dåligt. Jag behöver hjälp. Vad säger som kåt, glad och tacksam? Welcome to the Conscious Club.